hej, jag tänkte göra en giveaway. Det verkar väldigt kul att göra en giveaway, så jag vill liksom prova. Och om ni så tycker jag att det är för lite grejer eller så, tänk på att jag har betalt för mina egna pengar och jag måste betala frakt och sådär också, så att det kan även bli över 100 kronor och jag tycker att det är ganska mycket att ligga bara på en rolig grej. Man bara ger bort liksom. Men ja, första två grejerna man kan vinna, vad säger jag i slutet av videon, är den här toalettglasen från Polen. Och den kostar bara 3 kronor styck, som är väldigt billigt. Men originalpriset är 30. Och jag har två lite av de här som ser ut så här, så jag kan visa dem istället. Alltså som man vinner helt nya klart, de här är inpassade. Ja, som inte har fått eller någonting, bara för att det ska få det bästa. Men mitt ser i alla fall ut så här. Och det är lite borstig så. Och det trycker man för att den ska komma ut. Och även den här. Den är ledig seriöst guld. Och det kommer ut så här guldfärg. Och så blir det guld för läpparna. Väldigt färg. Det blir väldigt lent och så. Och den guldiga den heter Goldplay. Och den rosa heter English Rose. De kan vinna fast ni vinner helt två nya såklart. Alltså vinner man även den här. Och den här är inte använt, nej, det jag lovar. Det var bara att plast ramla av. Ni hade en väska jag fått plast av. Jag hoppas jag bara öppnar om det inte blir så bra. Men ja, ni ser att det inte är använt. Så. Man kan till och med se att det inte är använt. Och det här är nummer Blood Orange. Och det är då ett läppbalsam. Jag tror det är likadant. Fast jag har en annan lukt eller så här smaker på sig. Och det är väldigt bra och väldigt åtfuktande. Läppbalsam, blodapelsin och ja, den kostar 30 spänn. Och sen sista är att man får en mascara också från någon. Och mascara kostar faktiskt 30 kronor. Och jag provade, eller jag inte provade den, men jag kollade på borsten och så i affären. Jag har inte öppnat den här, jag till och med kolla själv och sitter inte öppnat den. Jag öppnade en annan förpackning, eller så, det var en sån tester och så. Och kollade på borsten och då är det en väldigt liten borste. Jag har nästan likadan, eller så, alltså borste men jag. Jag har den här. Jag vet inte ens ha den här, men jag har typ sån här. Så. Inte just den här, men en väldigt liten, typ så här ser den ut tyvärr. Väldigt liten och smal. Men just den här så ser inte den ut, utan är den liksom rosa. Alltså inte själva färgen och sånt, men själva packningen rosa och den lite större och på. Det här är glömmer ner eller menar något. Men det är det man vinner. Och det kanske inte är så mycket grejer för er, men tänk på att alltså allt, vänta, 30, 60, 80 kostar det. Plus kuvert kostar 10. Så här stor kuvertet. Och frakt, ja, så det kostar typ 100 spänn. Så tänk på att inte vara taskig eller så. Och om ni vill vara med så behöver ni här prenumerera på mig såklart, för det här är till mina prenumeranter. Och så behöver man kommentera videon om ett favorit, en sån här favorit H&M-produkt och så här varför och sådär. Det kan vara vad som helst, det kan vara ett klädesplagg, vad som helst, en smink. Det kan vara på det, det kan vara på oregel eller något sånt. Så kommentera varför ni gillar den så. Och vad den kostar och vad den heter och ja, sådär. Och gilla videon. Så behöver ni inte göra så mycket mer. Tävlingen går ut, vilket datum är idag? Idag är vi 1 februari. Så tävlingen går ut om... Vänta, hur då? 18 dagar. Vi säger att det går ut om 18 dagar, vi säger att det går ut 20. Så 20 februari går den här tävlingen ut. Så 20 februari 00:00 alltså för sig blir det av måste så. Ja, så att om vi inte har tillräckligt många då så får det inte bli något, om jag inte är till och med så att jag får tipsa vidare också. Men jag gör så här vem som vann och så efteråt. Men om ni har frågor så kika med Michelle's typing och sen 3 punkter. Om ni kollar på en iPhone eller så kan ni bara, eller mobil, så kan ni bara screenshotta eller så pausa när jag skriver. Ja, väljer om ni inte ens vill fråga, men det är nog kik.
Men det var allt. Ha det så bra. Hoppas ni är med.